Nils Nilsson. Ah, fin. 84 år gammal och nu mångmiljonär efter att ha skapat Triss igår. Ja, han började gråta. Ja, det var ett fint moment. Rickard, såg du det igår? Nej, men jag hörde om det. Ja. 25 år. Jajamän. Mm. Vad känner man då som trisskrapare när någon annan kommer in och snor en 5-miljonare? Ja, det har jag inte riktigt tänkt på så, men man hoppas på samma tur. Bra. Vi har lagt in en ny 5-miljonare, så att det är ingen fara. Oddsen blir inte sämre, liksom, utan de är exakt likadana. Varsågod och välj en lott. Du är alltså 25 år, precis lika gammal som TV4 är. Ja. Som vi ju firar med pompa och ståt just idag. Det är ditt favoritprogram genom tiderna. TV4? Ja, jag har sett på den del i alla fall. Mm. Ja, men du får fundera. Om du säger Nyhetsmorgon så det går bra att säga Nyhetsmorgon om du vill. Ja, men det händer att jag tittar på den när jag väl är uppe i tid. Okej. Varsågod och skrapa. Tackar. Skrapa gärna fram en förmögenhet. Det hoppas vi på. Mm. Du är från Falköping, har jag förstått det. Bra start. Men du, Rickard, har du familj? Ja. 3 bonusbarn, 1 eget. 4 barn? Ja. Bra jobbat. Det hade inte jag när jag var 25. Nej, du var väl 26-27 då, va? Nej, jag har ju 118 barn, så att... Du, jag tyckte att staten var påminner lite om igår. Ja. Ja. Det ser bra ut än så länge. Ja. 2 på 5 miljoner, 2 på 100 000. 100 000 inte fel heller. Nej, verkligen inte. Allt är faktiskt okej när man hamnar här. 1 miljon. Ja, nu börjar du skaka lite. Vad här? Äntligen. Gud vad du har längtat efter det. 2 på 250 000. Det är det sista avgörande alltså. Ja. Ja, men 100 000. Du dubblade. Jajamän. Ja. Vad ska du göra för pengarna? Ja, det blir att handla lite och lite blandat. Ja. Handla lite? Ja. Ja, men 4 barn, det kanske ni kanske har. Ja, lite cyklar och lite grejer. Ja, gud vad gulligt. Ja. Grattis. Tackar, tackar. Tack. Fint att ha dig här. Lycka till. Samma, tack.